Tjena, tjena och välkomna till ett nytt CSGO-avsnitt. Hallå! Go to B and 3 stone A. Ja, lyssna på han. Ja, yeah. I stay A. I still say. Jag följer med dig. Nej, gör inte. Gå inte ut. Stanna bara på A. Stanna på A eller bara någonting. Nu kör vi på cobblestone. Det gör vi, jag är lite rädd. Alla är för fan på vid dig. It's A guys. Coming A. Du är inte bra. Jo, nu är jag på. 1A. Yeah, 1 is on the site on A. Okej, ja, jag vill som prata om att det kunde gå jättedåligt. Jag har redan dött 3 pers. Det är ju bra, jag har inte dött någon. Men Fast jag har fattat hur jag dött 3. Jag dödade en och så de andra får ställa sig på en rad. De andra får ställa sig på en rad så jag kunde döda dem jättedåligt. Det är 2-2, det är ett hyfsat läge, men Fuck, han kanske dör den. Åh, där förlorade vi också. Oh my god. En okej start. För mig var den bra, för laget var den inte bra. Kunde gått bättre. Again. Jag kör nu pistolen den rundan också faktiskt. Ja, ingen arm eller någonting. Är han seriös? Vadå? Vem köpte jag någon? Jag köpte en MP9. Hoppas ni kollade även på förra CSGO-avsnittet. Hoppas inte det. Nej, för din del kanske. Nej, hoppas att ni inte tittade på förra CSGO-avsnittet. One mil. What the fuck? One another say. Mhm. Snacka om. Han är runt hörnan, ja. Där är 2 stycken där. Kom igen honom. Och där är den andra! Nice. Ja, alltså jag är ett fucking... Jag fick assisten där i alla fall. Jag är fucking professional. Jag tror bara de 2 kommer komma där. Bombs A, go also A, yellow. Jag tror de kommer köpa A den gången också. Men bomben är här ju. Jo, sats. Yellow move to A because the bomb is on A. Okej, bra. Vad sa han? But I have 6 HP. Jag förstår inte det. Kapra. In English please. Där dog han. Oh my god. Mitten. Så ja. Nice. Och sen väntar vi bomben. Jag tror han kommer komma bakom dig. Det är lite rädd för. Det är 40 kvar. Du har ett bra läge. Det var exakt det bomben. Nu har jag han gå. Där är han. Nice. Alltså nice. Vad är detta laget för någonting? Jag dör 7 pers på 4 runder. Ja men det är bra att någon tar ansvar. Bro, you can give me a key. Det är bra att någon tar ansvar. Nu köper vi AFP här. Nej, jag ska köpa armor först. Thanks. Nej, jag kan fort. Nej, jag köper AUG då. Någon vill ha AK:n. Så jag köpte honom en M4 istället. Jag har AK:n själv. Hey, bra. Och jag är lite generöst. I need a key. Nah. I got long. I dropped M4 for you. Håller du trappan där? Eller var är du? Nej, jag har inte. Fick jag? Va? One long! Jag hann inte reloada där. Nice! Du är on fire då. Jag ligger 2 i laget. Och då har jag 1 kill och 1 assist. What? Ja, han är där. Båda är där. Bapu. Alltså, vad fan håller jag på med? Sluta ifrågasätta. Det är skitbra. Bara fortsätt, okej? Okay? Ett genomsnitt är 3 kills per runda. Vi får en bra video här. Jag får för förra... Ja, då gick det lite sämre för det, kan man ju säga. Nej. Vad vill han nu? Han vill ha AK:n. Varför det? Jag är bra med AK:n. Fuck God long. Jag som killar lagda 1 kill. Så kommer jag där med 9. Jag kan dra 2 nu, det är på 2 max. Det var en jättebra smoke av mig. Vi är moran, för det är inte det du är grann just. Nu är alla vi på A. Yes, B. Yes. Move to B.
Nej, fuck, jag dog. Jag träffade inte. Var han? Det är tre på mig. 3B, Alphen B. Oh my fucking god! Nu är jag själv. Nej, det är du en annan typ. Han dör en häst utom. Jag har varit uppe, jag fick assist på en. Ni måste pusha, för ingen av er är kills. What the fuck? 13 HP. Fuck. Fuck. Ja, jag fick inga kills den här rundan. Ja, vad dåligt. Men vi hänger ändå med ganska bra. Vad jävla du, vad punk du var. Jag vet! Här, jag försöker en M4. Tack så mycket, min kära vän. Köper jag en mot mig själv också. Och en smoke och en explosive. I'll go B ifrån. Du tar notan. Liksom. I go B too. I go A. I go A. Ja, I go A, I go A. A är liksom man spanar på A. Nej, vad gör jag nu? Vad gör du? Nu tar jag av ljuddämparen. Nu måste jag sätta på den igen. Ja, ta inte av den, för att den gör vapen bara sensor på alla sätt. Men jag trodde jag hade AUG, så jag skulle ju sikta. Ja. I think they're coming B. Ja, det är en som gick fönstret på B. Go B, move to B. Gå där till höger. Inte under, utan, nej inte där, utan till höger nu. Där inte. Ja. Det är 3-3. Bra. Ja. Nice. Jag ska göra superhardcarry de tre första rundorna som inte finns. Tack för vapen ska jag säga också. Ja. Nu är jag lite bro. Jag köper en farm och så har jag drått en enda granat. Vad skön skin. Det var typ 20 kronor. Yes. Vad det? Kändes de 20 kronor eller var det värt det? Alltså jag köpte inte, jag trade upp andra. Jaha, okej, okay, trade. Ja, det var inte värt det kan jag säga. För att jag förlorade typ 30 spänn bara. Två lång, kom hit. Hur lång? Bombs. Jag har fått skott i de båda, där fick jag en assist. Där är en till. Där är. Du kan ju röra dig lite. Där. Nice! Jag fick båda assisterna. Det var det jag ville ha faktiskt. Nu har en AK, den hoppas jag inte att någon säger. Give me AK! AK! Jävlar mycket pengar jag fick precis. AVP, here we go. Jag köpte... Var ska man vara på denna banan om man har AVP? Det spelar typ ingen roll, alla spelar AVP. Nu blev det ballong här igen. Då tar jag samma ställe då. Ja men varför studsar han snäll? Jag kan verkligen inte smoka här. Det går inte, jag gjorde precis en till one way smoke från Osa. Så jag ska börja med alla runder, jag bara står i span och väntar på vad som ska hända. För det kom... Ja, B. B. Nu är det väldigt tyst där. Nej. Jag dör. Jag trodde jag skulle klara mig. Nej, Tubby. One is under their nice. Spawn. One more. Vänta, var är bomb? Left! Okej, okay, sorry. Jag trodde hörna var en spelare. Så du är inte. Alltså det är den där, jaha det är stort. Bind you, bind you! Fuck, sorry guys. No problem. Oj, jag spenderade 5700 My aim is really shit. My aim is really shit. It's not problem. Jag kör också spray här. Åh, det är så fint. Kolla min 8-ball där också. Ja, oh, vad fint. Nej. Jag tar glång. Nej, jag tar också. Nej, men jag tar du där så tar jag trappan. Ja. Så jag tänker ta hörbalarna. Mhm, ja. Mm-hmm. Det kommer någon här. Vad vill jag? Ser, de har inte dykt upp än, men jag hör. Och jag sitter nere i trappan. De har flashat här, så. Bra. One head long. Think there's one more.
De har smokat ner till B här. Jag tror det är vi som har smokat. Det kommer mer på land. Fuck. Jag träffar honom. Men bara 15 damage. Vad bakom det. Eller nej, det är en team. Där. Va? Nej, han bomben ligger där. Bomben. Ja. Jag tar Akon. Nej, jag vill ha min FAMAS. Ta Akon. Nej, jag vill ha min FAMAS. Jag vill ha Akon. Så kan jag köpa din FAMAS. Ja, men... Nej, nu snod... Vänta, vad bytte han emot? AVP, tack för den du! Men vänta, någon måste hålla bakom oss. Jag tror... Jag vet vad fan ens var... Alla är på så olika ställen. Jag har din smoke. Håll inte den för guds skull. Fire in the hole! Ja, jag tror han försöker savea. Jag kan smoka. Och nu ska de kicka honom bara för att han är AFK. Vem ska kickas? Motståndarlaget. Jaha, okej. För att han försöker spara vapnet och inte försöker göra en mot fyra. Nice! Men det är bara bra för oss ju, så att... Ja. Och jag fick en gratis AVP, så att... Stay on toilet. Klaga inte. Nu är jag dock låg här på pengar. Jag har köpt en UMP och ingen granat. Du är låg på pengar. Ja. AK som baddie. I'll take AK, maybe. Är jag själv nu på lång? Ja, men du kan hålla lång själv. Jag följer efter din då. Flashbang. Jag ska bara sitta. Så länge du inte sitter på deras fötter så börjar jag vara hög. Jag siktar deras huvudhöjd. Det är en där, ja. What på kartan ser jag, eller ser den lockgranat någon har kastat. Yeah. Det kommer ingen här. Think they're going B. Nej, yeah, one, en är död, andra för att... Okej, Bambi som är. Behöver du hjälp? Nej, alltså det kom bara en med bomben. Var ligger bomben? Där såg jag en, men han dog. Bra. Plocka... Den någon har plockat upp bomben. Där ligger bomben, bomben ligger här nu. Jag vet inte. Här kan jag se någon. Vi har ju detta typ. The bomb is underpass. We got this. Ja, det var en kvar. Fan, det här går ju bra ju. Har du dödat någon? Denna runda? Ja. Nej, jag såg en dödas framför mina ögon. Så. Ja, för jag vill ha ett bättre vapen. Vänta, var det du som smoker? Nej, det var nog sånlag. Nej, det var vårt. Kigg in inte. Hej. Här. Har han en vapen? Ja, den är ju typ där. Även om jag avskör det här vapnet. Guys, jag håller... toilet. I checked. Nobody's. Nej, ska han vara på dass? I got this round. Jag bara vill lyfta på mig. Nu skulle vara typ sämsta timer någonsin. Fast bra. Där ja. Nice! Alltså, du kan också. What the fuck? I say... I go long. Jag kan ju sätta mig där nere igen. Mm, jag så. Det är på lång där i trappan, andra plats. Mm. De gillar verkligen inte den där gubben. Man kan gärna kicka honom på mig. Jag har 13 kills. Det går inte jättebra för dig, ser jag nu. Men det... Nej, jag har inte höj. Det är okej för mig. Ja, men... Det kom en gång. Jag smokar av mig själv! Smart. Am I kidding myself? Och detta kanske är bra. För jag kanske kan se dem och de kan hitta sig. B, I think. Har den här teamet? Eller... Fuck! Alltså varje gång jag kollar runt hörnan så är det noll, men så dör han för... Där fick jag han, tack för det! Det ligger en AK här någonstans. Autoshotgun. Vapnet hittar man autoshotgun. Det är en autoshotgun? Det är precis det vapnet jag vill ha. Nice. Defuse kit har jag nu. Det går bra nu. Nu ska jag inte säga för mycket. Men... Jinxa inte det här, Max. Nej, vi vet. Vi har ju vänt själv under lägen. Ja, till 15-15. Om du inte har sett den eviga matchen så titta på den eviga matchen. Fantastisk bra video. Väldigt... 48 minuter lång om ni får alla se hela.
De kastar eld här. De kastar eld här. One at least long. Jävlar du, vad det där laggar. They go AA. Kan elden försvinna? B. Ja, det är på B. Move to B, move to B. Det känns som, jag tror de vet att de måste gå A till B, men för att varje gång de går A, då är liksom... Ja, så, men nu är det ändå 3-3, så var lite försiktig. Och jag och Ran skit samman, så... Varje gång de går A, då är liksom gratis runda på oss. Och Ran skjuter här, så... Där dödar henne bra. Vi är två av IP-er här. Ja. Bara en. Det är Orient Connector. De är mellan A och B. Connector, connector. Till höger alltså. Höger. Ja, rätt. Nej, där. Rätt. Var? In i hört. Huset. In i huset är den. Fuck. Ja, fuck. Jag fick den. Var är den sista? Den är på A, eller? Nej, nej, han är på B. Ja, nej. Jag tänker inte ifrågasätta det där skottet. Nej. Nej, gör inte det. Knivar du honom nu, då knivar jag dig. Ja, jag känner. Jag är på HP, så det är bättre än oss. Ja. Jag har 13.950. Vill någon ha något, eller? Nej, alltså jag behöver inte. När jag köpt allting har fortfarande 6.000 kvar. Alla i laget har sjukt mycket pengar. Jag vet inte, jag köper det fysiskt också. Köpa en brandgranat, för det är bra att ha. Jag tänkte säga att ingen annan i laget brukar köpa det fysiskt, men alla har det just nu för att de blir. Så... Ja. Ah. Kanske borde köpa den en runda. Ja. Oh my god, jag lyckades få eld på en kille, för han skulle gå ut och kasta eld här. Måste kasta eld för alla. Åh, det där var så dåligt. Det där var så dåligt. Dude, var är du? Var dog du? Eller va? Blev du? Eller va? Jag dödade två pers. Jaha, men vad fan, varför säger du? Jag var missad av 20 första skotten, man får se. Andra pers. Någon kommer av, tror jag. Så. Ja, oh, what the hell, du fick assist på honom. Nej, men det var han jag kastade på. Jaha, okej. Är det han där omikad? Nej. Han är på B. Ja, det var inte utad. Eller, han på B. Ja, ja, okej, jag vet inte. Okej, bra. Och igen, jag dödade tre pers. Ja, dödade det 60%? Alltså, det här är vi två här, carrier, hela laget. Jag har only bad vibes här. Det smakar skiten med uppståndlaget. Jag har så mycket pengar, alla i laget, så en av vi sedan 2000. Ja. En av 2100, det är inte jättebra. Nej, det... Alltså den här strukturen funkar. Jag bara går ner och sätter mig i trappan och så... Nu har jag kastat lång, eld lång. Jag tror inte de vill gå av. Eller med smoke igen. Det... Oh my god, han är inte död. Men... jag kom fram då. Can I go through? One long. Sorry man. Jag stod i en dörröppning så vill jag inte... Jag vill inte gå in där. Jag står helt iväg. Det var väl när jag blev eldad. Vad fack var det? One dead yard. Vad fuck? Jag kom fram. It's B, guys. Yes, there upstairs another terrorist. Ah, he's down. I'm back. Go B, guys. Det är bara du jag kvar här. Nice. Bra. Och sen är den bomben du plantar på B. Yeah. Måste röra sig till B nu. Det är dock inte så bråttom eftersom det gör ett kit. Det var jävligt bråttom för bomben sprängs. Vi hinner. Ja, vi hinner inte. Inte en chans. Okay, har vi. Nej, har vi inte. Har vi inte dödat. Nej. Här ofta, du var på sajten också. Ja, jag var precis bakom dig. Då förlorar vi en runda. Men det är bra, för då kan jag köpa, då kan jag slösa mina pengar. Ja. Nu har jag 10 000 kvar. Slösa ska man inte göra. Nej.
Jag brukar slösa varje runda eftersom jag köper massa granater och kassor till bomben. Jag ska köpa desarmeringskittet ska jag också köpa. I'll go under pass. I take long. Nu är jag lite sen därmed så jag tror inte jag kommer vara först här. M36, under pass. I think it's B. Han kastar en L på mig och det är jävligt ont ska jag säga. Long clear. Ja, det är bättre. Jag är dock jättelåg. Mm, jag försöker också då. En av dem säger stopp wall här. One med. Var han yard eller? Mm. Alltså ute på den stora öppna fäkten. Bump is down at B. Det ska jag specka där. Alltså, du, håll bakom dig. Exakt. Oh, nej, fuck! Jag kan väl sträffa honom. Yeah, he's in there. Nice. Nice. Och så kommer han från vänster, både han eller från... Just wait for him. Ja, men kliv fram. Fuck. Fan! På er rad. Jag känner ekonomin går neråt. Lite så. I'll take B this time. Jag har köpt mig nämligen... I go long again. Vi borde droppa till den där gubben. I go A. Vi har en gubbe på vårt lag som just nu har en shot. Alltså det känns som att de borde gå... B. Down smoke. De har gått B mycket. Ja, men och de har lyckats med B. Det är så jag tänker. Ja, de har en bot. Va? Det är ju gratis skiltet. Vad bomben är ju här för fan. What the fuck? Okay. Det där var dåligt för jag såg inte snubben tror jag. Ja, det är inget snubbe kvar. Jag har den där under. Jag vet inte någon som vet var han är. Ja, men bomben vet vi vad den är. Så att... Varför vakta? Vad är bomben? Att jag inte vaktar bomben. Att... Nej, men alltså, de måste ju vakta bomben för att han... Ja, du, save bomb. Just protect the bomb, we got this round. Nej. Nej, ingen chans att de tar den här nu. The bomb det går, kolla vänster, kolla nowhere. Vänster. Where is the bomb? Jag tyckte jag såg. En bomben är borta. I go in. Han var på. Det där. Garvi. Nice. Behöver vi bara fyra runder till då? Nej. Sex. 16 just det. Det blir lika om det är 15-15 just det. Let's go B. Ja, B. Yes. Go yes, B. Yes! Yes! Äntligen B! Då var han inte så bra. Vänta, hur kan... Jag hörde fyra assist. Tänkte, hur kan du ha mer poäng än den gubben? Mhm, ja. I have a lot of assister. Så vi. Glocktåget. Inbound. Plant. Hur fan kan de vara helt... Glöm bort att det finns en B-site. De är en på... Vi har en på... One coming, long B. Oh fuck, sorry! En kommer där framme, därifrån. Håll där uppe, uppe honom för dig. Han är bakom dig, bakom dig, bakom dig, bakom dig, bakom dig. Han går till vänster.
Jag har fått höger, höger. Seriöst, du kan han inte dö? Okej, ni vinner. Han kan omöjligt ha ett kick. Men han springer bara. Varför springer han? Allt han har en hamster. Fuck! Han hade han en glock. Nej, men han kan inte ha haft alls mycket liv kvar, för jag sköt hur mycket som helst det. Go away, guys. Vad ska vi köpa? En penny. Nu ska vi gå av. Varför det? För att vi ska gå av. Men B gick ju skitbra förra gången. Ja, men det går bra. Ja, okej. Okay. Mm. Och jag har en... I go long. Det var nära, nästan då vi knivade. Ja, yes. Så det. Ingen sitter i mitt hus eller? Nej. En... Vi fick en där. Jag är precis bakom dig. Jag ska bara stå till sjö, bara spring. Bryr ni inte om att vara snik eller någonting, bara... Oh! Sniper är där. Okej. Okay. Var det han som dödade det som dog nu på sjöss eller? Nej. Den lever fortfarande. Den lever fortfarande. Där dog den personen. Okay. Vad fan skulle jag säga då? Han. Karaktären! Han. Han och hon och hen. Han kommer vänster, eller höger menar jag. Nice. Har de dyra vapen? nej. Lät precis som typ såhär. Plundra. Har de det? Nej. I would say we go A again and then we go B. Ja, vi får A. Gå A, gå A, gå A. Jag är först där. Så kan man. Så länge det var bomben så. Vad det var smått där? Smokat långt, nej, de... Ah, jävlar! Du fick henne. Nej, fuck. Max, vad skjuter du mig? Hur kan han inte dö? Hur kan han inte vara döden? Han har typ ett HP. Seriöst? Ja, du missade typ majoriteten av de där skåpen. Men jag har tre. B är kvar. It's your. Yellow go plan. Det där var den bästa plansporten någonsin sett. Ja, eller hur? Verkligen helt gömt. Ja, man måste egentligen ska man inte gömma den. Egentligen borde man... Someone take long. Det var ganska bra plan faktiskt. För det betyder att... Exakt, han är på lång. Nice. That aim though. Nej, har jag någonstans plockat upp ett vapen för att de vet oss. Nu har jag bomben, vad trevligt. Nej, en AK. Go B guys. Yes, B. Vad köper vi? B är nytt. Nu kör vi B. B. Bye. B. 13-5. Ja, efter den här matchen så har jag en vinst kvar tills jag kommer här. Efter den här matchen så är det nog förmodligen min första vinst. Nej, what? Så det är... Ja, hur kan det vara din första? Det får jag vara stolt över. Nej, jag har fått en draw, det är... Ja, det är intressant. Alltså, är B clear? Nej, det var det inte. Go blind. One comes from behind. Vänta, va? Det är 3-3, så det är inte... Jag blev flashad på B. Ja, jag tror det är någon som flashade. Nice. Nej, fuck. On site. Yes. Nice. Nej, du skjuter någon lång. Vad köper? Ska vi... Jag köper AWP. Jag har 200 kvar. Var går vi? Don Diablo has added go, to his or go her B, go B. Friend list. Så bra är jag inte, så jag behöver vara ner med någon friend. I go in, guys. Nu knivar någon bara någon här. No problem. Han bara förlåt sig. Max, du ligger längst ner. Kom igen nu. Ja. Kom igen nu. Mycket på er. You can do this.
I believe in you. A och B är helt... Använd bara mig som inspiration. Vi plantar nu på B. Amen. Var är du? Connector. Another one comes from short. Right, nu börjar jag ha low HP. Oh, okay. Snyggt, jag kom precis. Hello, yeah. Den här, jag satt i det fönstret. Och då har typ 4 eller 3 pers på samma ställe. De har fortfarande inte tänkt på det. Okej. Okay. Last round, gå i. Nu ska vi gå. Yay. Ah, fy fan vad nice ändå. De har fortfarande en bot i deras lag. Ja, men han kommer inte rejoina ju. Nej, det han kan han. Han blir kickad så omöjligt. Yes. Ja, det är ändå nere. One underpass. He's hit. Oh fuck. Never mind. Ingen chans i världen att kunna träffa en no-scope. Och vilken... Nej! Seriöst! It's going long, I think. Coming long. Or underpass, I don't know. Nej, han kommer long. Bliss. Bliss! Nice! Nice, bro! Thanks. Nice. Good job, guys. Good for game, guys. Oh, jävlar, mycket XP jag fick. Ah, det var min första vinst i alla fall. Fan, skönt. Ja, jag har en vinst kvar tills på en rank. Vi får kolla vilka rank och vad teamet var. Jag tjänade 1800 XP ungefär. Jag kör bara med silvers. Right. Nice. Nej. Men ja, det var allt för denna video. Det var det. Fan, jag sitter på min mikrofon. Jag tror det. Det var väl ändå första vinsten på kanalen. Ja, det är det kommande. Ja, men det är det. Det är första Don vinsten. Don Diablo wants to be your friend. Fuck you. Så tumme upp för första vinsten på kanalen. Gilla videon om ni gillar videon. Prenumerera om ni inte redan gör det. Och om ni dislikar videon, skriv varför så vi kan förbättra oss. Tack. Och Discord-gruppen är i... Det ska jag hänga. Så det var allt för den här videon. Och bye bye. Hej då.